välkomna till min sista video här på Gravid vecka för vecka kanalen. Det känns ju verkligen både och, det känns så himla sjukt att, alltså att resan är typ slut, eller ja, min graviditetsresa är liksom slut. Och att ni liksom har fått vara med liksom i starten av det nya livet. Men att nu går vi skilda vägar. Nej, men skämt åsido, jag är så tacksam för att ha delat liksom videos en gång i veckan under den här graviditeten. Jag kollar fortfarande tillbaka på när jag gjorde samma sak med Ellie. Och ja, det känns verkligen så roligt att ha det här materialet. Och jag hoppas att ni har tyckt det var roligt att följa mig också. Och ni vet ju att dessa videos har varit i betalt samarbete tillsammans med Libro. Och i och med det så har jag haft möjligheten till att testa massvis med underbara Libro-produkter. Och nu i sista videon så tänkte jag att då lyfter jag en av mina favoritprodukter från dem. Och då vill jag prata om deras blöjor. Alltså jag blir typ så här nostalgisk. Alltså när vi köpte liksom det första Libro Touch-paketet, alltså det här lilla med Touch 1, alltså jag blev helt pirrig. Alltså fortfarande när jag går förbi hyllorna, när jag liksom var gravid eller innan, så blev jag så här, nu börjar jag bara bli svakna här. Men deras blöjor är alltså bästa blöjan. Älskar dessa, och de är så sjukt bra eftersom att man märker att de andas verkligen. Fördelen med att de här är verkligen så bra mot huden också, eftersom att det lätt kan bli liksom så här fuktigt för bebis när man har blöjor som inte riktigt andas rätt, liksom utslag och så. Men det har jag aldrig upplevt med de här. Världens bästa blöja. Och sen så blev jag ju helt, alltså minne gick från Touch 1 till Touch 2 nyss. Alltså jag blev såhär, jag bara nej, nej, nej. Ja, de växer verkligen. Men det är så himla fint alltså att se dem. Alltså det är så sjukt, bara den här siffran på, alltså blöjorna. Alltså jag kommer ihåg i slutet där när Ellie hade sina, de har ju så sjukt bra såna här byxblöjor också sen när bebisen blir större. Alltså siffran liksom, att det går, ja, att de följer liksom med varandra. Ja, och sen att de brukar ha olika, jag tycker det är så roligt med Libro också, att de brukar ha olika liksom kollektioner. Som jag pratade om i en av mina videos, så hade de en så här Ocean-kampanj. Och då var det liksom olika mönster på blöjorna. Så det tycker jag är lite extra roligt. Men det var bara en produkt som jag ville lyfta lite extra. Idag så tänkte jag att vi kör en liten sammanfattning typ. Med hjälp av era frågor som ni har ställt. Lite så här frågor om graviditeten, lite hur det ser ut nu och hur våra tankar går. Erik är ute med Ellie. Det är liksom så man får jobba när man har barn hemma. Och jag har just fått Minnie att sova i vagnen. Så jag tänker att vi kör på det, så kan jag bara gör det här i mitt lugn och ro, förhoppningsvis. Jag ska inte jinxa. Men jag har stängt dörren så jag kommer inte höra när Minnie skriker ändå. Nej, jag ska. Ja. Så, första frågan är, hur mår du? Jag mår jättebra, tack. Alltså jag mår otroligt bra. Livet bara flyter på, det är liksom inga konstigheter. Vi anammar det jättebra. Det enda jag känner nu är att med liksom det jobbet jag har, så känner jag typ att jag bara vill så checka ut och bara köra familjegrejen och bara vara mamma. Det är liksom det som gör mig lycklig. Och jag vet inte, med Ellie var det också att jag fick sån otrolig distans från sociala medier när jag fick henne. Och samma sak när vi försökte med Minnie, så fick jag också distans. Jag vet inte vad det är, men det är någonting, jag vet inte, det ger mig kanske inte rätt energier i vissa mentala delar av mitt liv. Men nu börjar jag komma in i det igen, så nu börjar jag tycka att det är roligt. Men som sagt, jag får liksom en distans, och det är lite farligt när man har det som yrke. Alltså det är ju lite stress, ångestrelaterat eftersom att det är mitt jobb. Men samtidigt så är det ju ingenting som stressar mig på riktigt. Eller för det är inte verkligen, alltså det är svårt att förklara. Jag mår skitbra. Hur går det med sömnen?
Det går jättebra. Gud. Jag ber om ursäkt för er nyblivna mammor som sitter där och bara men det är också helt okej. Men sömnen går jättebra och jag är så tacksam för det. Minne är ju en bebis som, nu går det bättre dock, det går åt rätt håll. Eller rätt håll kanske man inte ska säga. Men hon var verkligen så här, ville bara sova på en. Hon sover väldigt lätt, alltså hon är väldigt så, ja men sover väldigt lätt, svårt att komma till ro. Om hon inte är liksom, ja men på någon av oss eller vid bröstet eller ja, en nära helt enkelt. Så på dagarna har det varit lite, ja alltså det är ju inte svårt för henne att sova, men vi får ju lite, man får ju lite svårt själv. Ja men man blir lite begränsad, men nu är vi ju två så det har gått bra. Nu börjar hon liksom sova lite bättre på själv. Nu sover hon till exempel i vagnen. Men jag har sagt så här, hon får sova hur hon vill på dagen. Så länge hon sover på natten. För att det är så guldvärt när liksom natten funkar bra. Och hittills så har det gått väldigt bra. Jag tror jag också sover nog bättre än vad Erik gör. Nej men det är lite både och. Alltså jag får ju avbryta en sån, han får kliva upp tidigare. Men ja. Hur är omställningen från 1 till 2 barn? Den är... Alltså vet du vad, om jag ska vara helt ärlig så flyter det på. Jag vet att många säger så här, från 1 till 2 barn, det var totalt annorlunda. Och jag menar så, ja men alla har olika upplevelser. Men liksom från 0 till 1, det var liksom där vi fick liksom den största skillnaden i vårt liv. Och då liksom 2, det blir liksom inte så stor skillnad för oss. Så det är liksom, det går jättebra. Kanske blir 3, 4, 5. Nej men alltså det går jättebra. Och sen är vi ju, har vi ju en unik situation som att vi båda har möjlighet att vara föräldralediga. Och liksom är vab eller om Ellie är hemma så har vi ju liksom... Ja, det blir ju såklart skillnad när man har 2 föräldrar versus om man kanske bara en hemma med 2 barn. Har ni märkt av några likheter slash skillnader mellan barnen som bebisar? Likheter utseendemässigt, så ja, är de ju extremt lika. Men personlighetsmässigt, ja men väldigt så här, ja men de sover på natten. På samma sätt. Vill vara nära, gosa. Väldigt så här, närgångna, mysiga bebisar. Skillnaden är väl att min är lite mer lättväckt. Jag vet att när Ellie liksom somnade mot bröstet så var hon typ helt däckad och så kunde man bara lägga över henne var som helst och så sov hon. Men så det som är största skillnad nu är att min är mer lättväckt och låter mycket mer. Alltså hon, alltså inte att hon skriker utan hon bara knöser och, alltså jag vet inte vad hon gör. Vi kallar ju henne geten eller knorris. Alltså hon låter bara väldigt mycket helt enkelt. På tal om det så måste jag gå och kolla till henne. Det är så sjukt, vi har ju den där som jag tipsade om i förra vloggen. Den som gungar vagnen av sig själv. Och efter 40 minuter så stoppar den. Så det är så sjukt för så fort jag hör att hon låter lite och så går jag dit, då är det alltid den där grejen som har slutat gunga. Hur har Ellie reagerat på ett syskon? Ellie har reagerat otroligt fint. Hon är som, alltså jag tror jag sa det förut, hon är som en tredje förälder. Men hon vill vara med på allt, på gott och ont. Så otroligt bara intresserad och... Ja men hon, nej det är jättekul att dela det här. Alltså hon är så fin, du vet hon vill så mycket bara. Så jag vill liksom att minnet ska bli lite mer stabil så att hon kan verkligen ta ut svängarna så att man inte behöver liksom begränsa henne. Men vi försöker ändå, ja, men att hon får göra det hon vill men att man får liksom vara med. Du vet hon vill gärna bära henne men kanske glömmer bort att nacken är lite svag så att man får, ja. Hon ska vara med och byta blöja och hon ska kolla om hon har bajsat. Hon ska vara med när jag ammar och trycka på bröstet. Alltså ja, hon är med och hon är så otroligt fin med henne. Pussar på henne hela tiden och bara så himla god. Hur tänker slash resonerar ni med RS och ett äldre barn på förskolan med nyfödd? Det här fick jag väldigt mycket frågor om. För det är ju många... RS cirkulerar ju nu och det är väldigt mycket olika artiklar, väldigt mycket olika information. Sån här information har vi ju fått från förskolan. Om man har ett syskon som är under 4 månader
så rekommenderar man att man ska hålla barnen hemma från förskolan ett par veckor tills liksom piken har gått ner med RS. Och så vi har haft Ellie hemma lite sporadiskt när vi har haft liksom möjlighet. Vi kämpar på, men vi har också jobb. Så nu har hon varit hemma hon var hemma 2 veckor först och så var hon där någon vecka och så nu har hon varit hemma 2 veckor till. För då var det efter det den nya informationen kom. Nu funderar vi på om hon ska få typ gå någon dag så att vi kan jobba, för vi har ju ingen barnvakt liksom, så att det hade varit det absolut bästa, men nu har vi inte det. Så förskolan är ju där vi kan bli avlastade och liksom få gjort det vi måste, där inte liksom det finns någon möjlighet för det att vara med. Då får man ju bara vara extra noggrann med det är det som är så himla tråkigt. Då vi säger att vi har Ellie, om vi testar, vi bara, ja, men vi säger att vi låter Ellie gå i förskolan någon dag den här veckan. Eller nästa vecka, eller om 3 veckor, I don't know. Så måste man ju vara noggrann med, först och främst alltså tvätta, verkligen vara noga med att tvätta händerna såklart. Men också att liksom låta Ellie då vara borta från bebis. Och det tycker jag känns så extremt tråkigt. Och det tycker jag typ inte känns värt det. Kan man inte göra på något annat sätt så får det ju bli så. Men vi resonerar i alla fall så att vi håller henne ifrån förskolan så mycket vi känner att vi kan och har möjlighet till. Mer kan man ju inte göra, och det funkar ju liksom inte för alla att ens ha... Ja, alla får göra som de vill. Jag lägger ingen värdering i någonting. Vi gör bara det som vi har möjligheten till att göra. Men för Ellies del så tror jag att hon hade tyckt det var mycket roligare på förskolan. Så att vi får hitta någon balans. Vi är fortfarande i så här, vi vet inte riktigt hur vi ska resonera. Men ja, ha henne hemma så mycket som vi kan. Är ni oroliga att ni inte får tillräckligt mycket tid för varandra, du och Erik? Det var det bättre om Erik kom in nu, men han är inte här. Så jag kan inte svara på honom. Men, nej, alltså man får ju... Jag vet inte. Alltså vi är så här... Nej, jag känner mig inte orolig över det. Alltså vi har ju inte haft någon... varit på typ någon dejt på... Ja, vi var på bio en gång. Och så var vi på ett event en gång. Två event. Elgalan och sen middag med ett varumärke. Och sen bio en gång. Det är liksom det jag och Erik har gjort. Alltså som så här dejt sen Ellie kom. Och det är ju ändå över 3,5 år sedan. Så att vi har det liksom inte. Jag tror att vi är så här vardagsdejtar typ. Vi har liksom tid i vardagen. Det är det som betyder liksom för mig eller för oss. Så nej, svaret är nej, jag är inte orolig. Men vi får väl se, det blir ju mer och mer intensivt. Herregud, nu har vi ju en bebis som sover hela tiden. Vi får ju se hur man känner om ett par månader. Hur har Erik reagerat på bebis? Jättebra. Nej, men han var ju så typ orolig över att han inte skulle kunna känna liksom det där igen som han kände för Ellie. Och han sa det, han bara shit, att det kan vara så att man alltså verkligen kan älska en bebis igen, alltså lika mycket. Det har väl gått bra, jag vet inte. Ja, det har gått på hans sätt. Nej, men jättefint att se deras band tillsammans. Han är ju så gå med barn. Jag sa det. Alltså Erik har som pappa aura och det tycker jag är väldigt attraktivt. Alltså han är typ så här lekfarsa och ja, men han är så bra med barn och han har sånt extremt tålamod och ja, det är väldigt fint och jag är väldigt tacksam att vi gör det här tillsammans. Nu har jag fått väldigt mycket frågor på kroppen. Jag vet inte riktigt, jag försökte vara lite selektiv här för jag vet inte, det känns kanske inte riktigt helt rätt fokus. Men några känner jag att jag tar väl med. Hur många kilo gick du upp under graviditeten? Och det vet jag ärligt inte. Men jag tror att jag gick upp runt 17 kilo kanske. Eller något sånt. Fick du några bristningar? Nej, jag tror inte det. Men jag fick typ lite så här blodkärl.
som sprack typ. Nej, jag vet inte, så här ytliga blodkärl, blodkärlsbristningar, kan man säga så. Gud, jag vet inte ens vad det är. Ja, men ytliga blodkärl fick jag typ, men inte, jag fick inte liksom bristningar. Förra gången så, det var ju så roligt, jag vet inte om ni kommer ihåg eller om ni följde mig då, men då var jag så här, ja men kollade på magen och liksom bara, nej, jag fick inga bristningar. Och sen så av en slump typ såg jag min röv. Alltså jag kollar mig inte jättenoga i spegeln liksom generellt. Alltså det gör jag ju aldrig. Men då av en slump så såg jag typ min röv i spegeln. Och då såg jag att där hade de ju kommit. Och det var ju typ sista veckan, så jag har ingen aning när de kom förra. Men nu hade jag inte det. Känner du dig som dig själv igen? Jag vet inte om den här personen menar liksom kroppsligt eller mentalt eller så. Nej, inte på något sätt känner jag mig som mig själv. Eller på alla sätt egentligen. Det är ju det här jag vill. Det är här jag vill vara. Det är ju, jag är ju otroligt liksom lycklig. Det är liksom definitionsfråga. Eller ja, det beror på hur djupt man ska gå. Men känner mig som mig själv igen kroppsligt? Nej, jag är inte kommer. Det är liksom en ny kropp man får lära känna. Och så var det ju med efter Ellie också. Men det är ju jag. Mentalt så, nej, lite som jag tog upp förut. Alltså jag mår ju toppen. Men jag har liksom en annorlunda liksom inställning kanske till saker. Fått lite mer distans och ett annat djup i saker. Jag känner mig som mig själv, för att här är jag ju nu. Men jag känner mig kanske inte som jag gjorde innan graviditeten, helt enkelt. Vad är det bästa med att vara mamma till två? När vi försökte bli gravida så tänkte jag ju... Jag hade ett dåligt samvete mot Ellie. För att jag ville verkligen ge henne ett syskon. För att jag har syskon och jag vet hur mycket jag har uppskattat syskon i mitt liv. Så det ville jag ge. Jag ville ge det till Ellie liksom. Och det var en sån sorg när jag tänkte att jag kanske inte kommer kunna ge det till Ellie. Och jag kände mig... Ja, det var sånt, ja, men känsla av verkligen så här misslyckande liksom. Och det var nog den känslan som var tuffast av alla när vi under hela den här resan med att försöka bli med barn. Men ja, och det är såklart nu när jag har två underbara ungar, så är det ju det som är det mest positiva. Att få se deras band skapas, att få se dem växa upp tillsammans, att nej, alltså det är det som är det absolut bästa. Så att, ja, det känns ju helt underbart, men det är nog det absolut bästa, den här syskonrelationen. Och att det är dubbelt av kärlek och att det är bara gos överallt. Och nej, det är så härligt med de här små liven. Vill ni ha fler barn? Alltså jag tror att alla som får en bebis... Nej, okej, nu ska jag inte tala för alla. Absolut inte. Nu farlig väg att gå. Men om jag talar för mig själv. Så när man har en bebis så kan man ju inte annat än att tänka, hur ska jag kunna vara utan det här lilla livet? Alltså en bebis. Att jag liksom inte ska få bebisgosa på samma sätt igen. Alltså med min bebis. Så det är klart att jag känner så här bara, nej men gud, jag vill ha hur många bebisar som helst. Men sen måste man ju vara realistisk också. Att den här bebisen blir ju ett barn. Och nej, men det är ju det som är underbart. Men ja, det är kanske fattar vad jag menar. Det är ju många andra bitar liksom som ska gå ihop då. Och i vårt liv så tror jag inte att... det blir några fler barn som det ser ut just nu. Sen kan ju livssituationen ändras. Vi bor ju som sagt i Stockholm, har ingen, liksom, ingen som kan avlasta oss. Och ja, så om vi får en annan kanske livssituation, då kanske det känns mer aktuellt med ett barn. Men vi har inte stängt några dörrar, men som just nu så känns det som att det är två barn och vi kommer nog inte försöka med fler. Ja, som det ser ut nu. Men vi får se. Fick du baby blues? I så fall, har du några tips på att hantera de känslorna? Nej, inte alls. Jag blev typ jättekonstig. Jag blev typ lite mentalt avstängd. Jag vet inte om det är en sån autopilot-grej att man bara liksom bara, att man gör liksom de delarna man måste.
Men nej, alltså jag är inte... Jag var nog mer emotionell av mig under graviditeten och liksom hormonell. Nu känner jag mig extremt stabil. Nästan på för stabil typ. Det jag tänker är ju, alltså det är ju så individuellt och det är ju så mycket känslor. Och jag tänker att om man bara, om man tänker logiskt. Nu förstår jag att det är jättesvårt att göra det och det här är liksom inte... Oj, kolla. Åh nej, kolla det rinner mjölk. Vad fan. Ja. Story of my life. Jag skulle säga skippa ha amnings-BH. Jag skulle vara lite finare. Fick man äta upp. Jag tänkte säga... Jag förstår att det här är jättesvårt. Och det är som med alla... När det är mycket känslor generellt i livet kring mycket. Ångest med mera. Så är det ju svårt att vara objektiv och logisk. Det är liksom bara en person utifrån som kan säga det. Men... Jag hade försökt kanske gå utanför min kropp, om det är möjligt. Och liksom landa i att det är hormonellt. Att det bara är en viss period, förhoppningsvis. Och då kanske man kan hantera det bättre. Kanske bara landa i sina känslor och låta en känna exakt så som man gör. Inte vara så hård mot sig själv. Bara låta sig känna exakt som man vill. Och vara öppen med det. Alltså, säg såhär, nej men såhär känner jag. Man kan ta hjälp från, från BVC eller sin barnmorska. Ja, det är mitt bästa tips. Bara låta den känna som jag. Ha inga skuldkänslor för att du känner så. Utan bara landa i de känslorna. Ta hjälp av din partner, helt enkelt. Ha inget dåligt samvete om du känner att nej, jag behöver stänga in mig ett tag. Jag behöver bara vara själv. Eller vad det nu kan vara. Eller, alltså alla känslor är okej. Alla, det är som så här, du är också en person. Och du är inte en sämre mamma för att du känner på ett visst sätt. Det är så här, du måste liksom få känna så som du känner. Och det är helt okej. Men som sagt, ta hjälp. Det var alla frågor. Och det var mitt sista avsnitt på den här kanalen. Lite emotionellt. Jag har lite separationsångest från er. Jag tyckte att det här var så himla mysigt. Och jag älskar den här communityn. Och jag älskar att ni har DMat mig om allt. Eller att ni har kommenterat mina videos. Och ja. Jag har er att tacka för den här trevliga lilla resan. Som vi har gjort tillsammans. Hoppas som sagt att ni har tyckt att det var roligt att följa. Och sen så hörs vi igen på en annan kanal kanske.